snygg som det går. Jag tycker om att ha något snyggt på mig. Jag tycker om att någon säger att det ser snyggt ut. Och... När i livet har du tyckt att du har varit som hetast? Hetast? Ja. 20 år sedan kanske. Aha, alltså aha. När jag var i 45-årsåldern. Okay, det är aha. Väl den bästa åldern kan man säga. Barnen bara blir stora och det är inte så noga med vad alla andra tycker. Och man har en egen... Man är rätt stabil alltså i bästa fall. Mm. Har du Instagram? Jag kan inget sånt. Jag kan bara mejla. Jag kan ordna ett Instagram åt dig. Vad gör jag med det sen då? Sen lägger du upp roliga bilder så här. Du tar en selfie med Livia Millhagen. Repar till Markisinnan. Ja. Whoop, whoop. Sometimes.